Välkomna tillbaka. Jag ser några som snabbt fyller på med lite godis så att man orkar med. Och det är bra. Då tänker jag börja prata. Jag ska ha ett litet inspel, är det tänkt. Jag ska inte prata så länge som jag gjorde för ett år sedan. Utan ungefär 20 minuter. Och jag ska prata om psykologisk trygghet. Ge lite grann en grund för vad det är för någonting. Vad det inte är. Varför det är bra. Och jag ska prata lite grann om att ta sociala risker. För det är ju någonting som hör ihop med det här med psykologisk trygghet. Rädslan för att ta en social risk. Och en social risk, det är ju sånt som vi kanske låter bli att ta för att vi inte vill framstå som okunniga, inkompetenta eller störande. Och en social risk, det kan vara, jag tänkte på den när Johan pratade innan om, hette han Staffan Tapper. Ja. Alla vet vem Staffan Tapper är. Och när vi hade genrepet igår så tänkte jag, jag har ingen aning om vem det är. Aldrig hört talas om den, men jag sa ingenting om det. För jag vill inte framstå som inkompetent och okunnig. Så jag tog inte den risken igår. Och när jag står och pratar med er så här och jag ska presentera om psykologisk trygghet så tar jag också en social risk. Jag tänker att det är sånt som far i mitt huvud. Vad läskigt det här är. Jag kan framstå som okunnig, inkompetent, störig, påstridig med mina åsikter. Och det här är ju någonting, det utsätter jag mig för när jag pratar med er, men det utsätter ni er för när ni sitter i en grupp också. Och när ni ska ställa en fråga till någon annan om någonting ni inte förstått. När ni vill komma med en idé, ett perspektiv. I olika situationer. När ni medger egentligen att det där gjorde jag fel. Eller det där är jag inte så bra på. Det tar sociala risker. Här är ett citat. Ingen vill framstå som okunnig, inkompetent och störande på jobbet. Och det är Amy Edmondsons citat. Det är en Harvard-professor som har forskat kring det här med psykologisk trygghet sedan 90-talet. Och det är en av dem jag kommer luta mig på idag. Efter mitt inspel, när jag pratat om detta en liten stund, då ska ni i era grupper ta fram spelregler. Och de har två syften. Dels är det att ni ska kunna vara varandras kritiska vänner. Med betoning på vänner. Ni ska kunna hjälpa varandra med det som Johan pratade om. Att utveckla ledarskap. Och för att kunna komma dit så måste ni också sätta upp regler så att ni får den här tryggheten där ni vågar ta sociala risker i grupperna. Jag har lite citat också. Det är viktigt för mig att det går bra för dig. Det är en sån viktig sak som vi måste ha med oss. För ett år sedan, ganska precis den 13 april var det då, så pratade jag om det här. Kommer ni ihåg det? Ni som var där. Jag pratade om Kahnemans forskning om att tänka snabbt och tänka långsamt. Om vårt system 1-system, det intuitiva, snabba tänkandet. Som går automatiskt och som ofta är jättebra för oss. Det långsamma tänkandet, mer problemlösande, eftertänksamma arbetet. När vi tänker för att lösa problem. Och problemet som uppstår när vi använder det snabba tänkandet för det som egentligen behöver det långsamma tänkandet. Jag pratade om bekräftelsebias, lite olika tankefällor. Bekräftelsebias är ju när vi lyssnar på det som bekräftar oss och det som utmanar våra tankar, det undviker vi eller tar vi inte till oss. Jag pratade om grupptänkande. Kommer ni ihåg det? Det är när man i en grupp, när någon yttrar sig i en grupp, så formar vi våra andra tankar efter vad den personen har sagt. Alltså att vi låter oss grupperna forma oss. Det kan också handla om beteende naturligtvis. Bluffsyndromet, någonting som alla människor upplever. Den här känslan av att snart kommer de på mig. Snart märker de att jag inte har någon koll på vad jag håller på med. Mänsklig tankefälla. Jag pratade om trevlighetskultur. En kultur där man beter sig artigt och trevligt mot varandra. Men där samtalet blir ganska ytligt för vi vill inte riskera att prata om problemen och konflikterna. Det är ett antal tankefällor, jag pratade om många fler. Men det är de jag känner har mest relevans för idag. Och sen pratar jag också lite grann om hur vi kan komma och hjälpa varandra. Att komma åt det här snabba tänkandet. Att hjälpa varandra att tänka långsamt. Och en av de här strategierna är att stå i vägen för varandras bekräftelser. När jag hör att Johan, nu bekräftar du det som du redan tänker. Har du tänkt på det här istället? Utmana varandra. En medvetenhet att få ord för att kunna prata om bluff.
känslan av att känna att man är en bluff. För ordet bekräftelsebias. Är vi inte här och håller på med bekräftelsebias nu? Alltså att när vi får ord kunna prata om detta så kan vi också hjälpa varandra att tänka långsamt. Tankar i ljuset eller fisken på disken. Att lägga upp problem. Göra dem talbara. Och den sista som jag nämner här, motsägande evidens. Jag tror jag nämnde det exemplet att när du får feedback, istället för att börja förklara hur du tänker, börja med att förklara hur du förstår det som du fick höra. Uppfattar jag dig så här? Var det det här du menade innan jag började förklara hur jag själv tänker? Alltså börja med ett annat perspektiv. Det Kahneman säger, det är att vi har mycket lättare för att se tankefel hos andra än för oss, hur det är att se dem hos oss själva. Och det är där vi börjar. Vi börjar med att känna igen dem hos andra så vi kan hjälpa varandra att se de här tankefällorna. Och sen blir vi allt bättre på att kunna se dem hos oss själva. Och det är det här som var uppdraget till er, att bli varandras kritiska vänner. Det var det vi pratade om för ett år sedan. Sen, idag så ska jag fokusera mer på den här psykologisk trygghet. Och som Johan började här med idag så är det ett antal ingångar. Vi har ju att utveckla samsyn kring ledarskap som ett mål för Chefsforum. Och en av ingångarna är mod och trygghet att pröva och göra misstag. Och det här uttrycktes på olika sätt i styrgruppen. Men det var också den här att avdramatisera fel och misstag på olika sätt. Psykologisk trygghet, social trygghet. Lite olika ord för att beskriva samma sak. Och detta har vi pratat om, eller ni har mött detta en gång innan i Chefsforum. I december så hade vi ju livepodden Lina och Björn, kommer ni ihåg dem, dumma människor, som pratade om 6 stycken gyllene regler för samarbete. Eller så, ja, något sånt var det. De gyllene reglerna för samarbete. Och en av de här samarbetsreglerna som de pratade om handlade just om psykologisk trygghet. De beskrev det som att arbetsgrupper som känner sig trygga presterar bättre. Ju högre trygghet desto bättre hälsa och prestation. Och vi känner igen det. Genom att det är att gruppen är trygg och kan man se det att de blir, jag kan inte ens läsa. Att gruppen är trygg kan man se genom att de enkelt kan be om hjälp, ställa frågor och göra misstag utan att dömas eller förlöjligas. Här har de fångat kärnan i psykologisk trygghet. Men vi har också mött detta, vill jag påstå, i områdeschefgruppens arbete. Områdescheferna förra året jobbade med den sociala fällans problematik som handlar om hur vi skapar tillit i en organisation. Och även i december så fick vi höra områdescheferna berätta om detta. Och ni minns alla tröjorna. Det är viktigt för mig att gå bra för dig. Det är mottot eller den värdegrunden som uttrycktes i vår områdeschefsgrupp. Vi vågar lyfta saker med varandra istället för att tassa runt. Tilliten måste finnas, det måste finnas en vilja att lyssna. Detta är hämtat från områdeschefernas vad vi vill uppnå. Och det här är alla saker som handlar om psykologisk trygghet. Jag har nämnt Amy Edmondson, hon är den största namnet när det gäller psykologisk trygghet. Men vi har också en svensk forskare, Louise Bringselius, som har skrivit en bok som heter Psykologisk trygghet. Och det är de två böckerna som jag hämtar, faktan som ni möter idag. Här är Edmondsons definition. Psykologisk trygghet är en kultur där människor känner sig bekväma med att uttrycka sig och vara sig själva. De vet att de kan ställa frågor när de är osäkra på något. De litar på och respekterar sina kollegor. Och här tänkte jag prata om lite motsatsen. Och psykologisk trygghet. Psykologisk trygghet, det är en situation när vi vågar ta sociala risker. Det är inte så att vi tar dem och så mår vi dåligt. Utan vi känner att i det sammanhanget vi är så finns det omsorg och omtanke. Så när jag tar en risk så är det ingen som vill mig illa. Det är den känslan jag har med mig. Motsatsen till psykologisk trygghet är en tystnadskultur. Jag använder dem som begrepp här. Och där är vi rädda för att ta sociala risker. Och det är för att den här känslan av att bli klassad som dum eller okunnig. Känna att jag blir klassad som, upplever att man blir klassad som okunnig. Och det innebär ju att känner man så, då kommer man inte ställa frågor. Är det någonting som jag inte förstår riktigt? Är det någonting jag inte riktigt hänger med i, så kommer inte jag ställa en fråga för att jag är rädd för att om jag ställer en fråga så blir det lite besvärlig, jag kommer uppfattas lite okunnig. Det här med att medge svårigheter, medge att det där tycker jag är svårt, be om hjälp, det är sånt som utmärker psykologisk trygghet. Det gör man inte om inte man känner den tryggheten. Då är man snarare tyst och man försöker lösa det själv på egen hand.
Och det sista, det handlar om att ge sina idéer. Att dela med sig av perspektiv. Tänka högt. Provtänk, det är ett ord som jag stulit från Liselott. Att provtänka, att våga säga vad man tänker och tycker. Det vågar man göra en psykologiskt trygg miljö. Men i en tystnadskultur då är jag rädd för att uppfattas som påstridig, obekväm, störig. Och när det gäller psykologisk trygghet så pratar Edmondson, hennes argument för detta. Det är att vi alla är kunskapsarbetare. I ett modernt samhälle så är vi alla kunskapsarbetare. Och det innebär att vi har arbeten där vi måste använda våra hjärnor. Vi måste tänka tillsammans. Vi befinner oss i en situation när arbetsuppgifterna förändras kontinuerligt. Det kan vara så att, det kommer till snart, men att folk byter arbetsplats och det kommer ny personal. Och vi måste lösa saker på ett nytt sätt, det kommer in nya perspektiv. I en sån miljö så är det viktigt att kunna vara, att ha en trygg miljö där man kan tänka tillsammans, samarbeta. Vi har idag en situation när folk inte stannar på jobbet lika länge. Alla är inte som jag, som har varit i kommunen sedan 2000. Utan det vanliga är kanske att man stannar 5 år på en arbetsplats och då kommer det in nya människor med nya intryck. I en psykologiskt trygg miljö, då kan man be om hjälp. Man kan säga att det här är svårt, jag behöver hjälp med detta. Och dessutom så erbjuder vi varandra hjälpen, för vi vill varandra väl. Och det gör också att vi kan ta på oss och göra saker som vi inte känner att vi kan. Vi kan göra nya saker. För om jag tar på mig att göra någonting, nu ska jag starta en ett ny skola som rektor. Får jag det förtroendet? Ja. Så kan jag alltid fråga en massa andra människor runt omkring mig som kan hjälpa mig. För att jag är öppen, för jag är inte rädd för den situationen. I en psykologiskt trygg miljö så kan jag också lägga fisken på disken. Jag kan lyfta problem. Vi har en grupp. Här har vi ett samtalsklimat som inte fungerar. Jag vågar lyfta det för att jag tänker att vi kommer lösa det tillsammans om vi börjar prata om det. Konflikter finns. Både Louise Bringselius och Edmondson pratar om att i en psykologiskt trygg miljö så blir det mer konflikter. Folk vågar komma upp med tankar och ha olika åsikter i en psykologiskt trygg miljö. Men vi kan prata om det på ett mer konstruktivt sätt. Så en psykologiskt trygg miljö gynnar samarbete. Det gynnar lärande, alltså att vi får nya perspektiv och innovation. Vi vågar göra saker vi inte gjort tidigare. Då går vi över till den mörka sidan. Tystnadskulturen. Det är inte en mörk sida i alla sammanhang. För här pratar hon om att det här kan vara en välfungerande kultur. Om man är kugg i ett hjul. Man genomför enkla uppgifter många gånger på samma sätt i samma tid. Tänker någonstans industrins början, 1900-talets början, eller tidigare än så, 1800-talet. När man står vid ett löpande band och bara gör samma sak hela tiden. Jag behöver inte prata med andra, uppgiften förändras inte. Då kan det funka att man bara gör utan att tänka. Johan, jag tror du var inne på det, men tysk kultur behöver inte betyda att man är tyst. Du säger att du pratar på i de här sammanhangen. En tysk kultur innebär tystnad, men det kan också innebära att man pratar om det som man tänker är rätt. Det som jag uppfattar är det rätta i den här kulturen. Det här ska man tycka. Det här börjar jag säga. Staffan Tapper, ja, han är en fin man. Så, den känslan. Alltså jag har ingen aning om vad det är för någonting. I en tystnad kultur så har vi ju konflikter naturligtvis. Men de kommer inte upp på bordet. De blir inte fixade. Det är läskigt att göra nya saker. För ger jag mig på något nytt så är jag själv i det. Det finns ingen som kommer hjälpa mig. Jag kommer inte vara benägen att be om hjälp. Det innebär att man ofta gör det man ska. Man håller sig till de saker man alltid gjort och gör dem. För då kommer risken för att jag gör fel minska. Och i en modern organisation så kan man se detta som ett tecken på att det inte finns psykologisk trygghet. Sjukskrivningar ökar, utbrändhet kan öka. Man är själv i saker, man ber inte om hjälp, man säger till för sent. Nu tänkte jag lite kunskapstest. Jag vill utsätta er för lite grann psykologisk otrygghet, naturligtvis. Och jag tänkte jag utformat det här testet på det här viset att det kommer bli synligt för allihopa vem som hunnit svara. Så det blir lite utanför comfortzonen kanske här. Ganska enkel övning. Svarar ni ja på frågan så håller du upp handen. Vad betyder det? Att du ger dig? Ja, nej. Ja, nej. Det är inte så enkelt, Mats. Det här betyder ja. Vi kan testa. Och det här betyder nej. Mycket tydligt. Har alla förstått? Ja, jag ska bara se om ni. Så. Då tar vi första frågan. Eller påståendet.
Psykologisk trygghet är personlighetsdrag. Det bygger på personlighetsdrag. Tydliga svar, tack. Även om man har otydligt påstående. Jag ser många nej och några enstaka ja. Det är nej som är svaret på denna frågan. Det som blir väldigt tydligt är att extraversion till exempel, att man är extrovert eller introvert, det har ingen koppling till om det finns psykologisk trygghet i en grupp. Det här med psykologisk trygghet är en kultur i en grupp. Och den kan skilja sig i olika grupper i samma organisation. Att det är väldigt stor skillnad på hur hög trygghet vi har. Det kan också vara så att jag är i en grupp och där har jag hög psykologisk trygghet i det sammanhanget. Så går jag med samma personlighet till en annan grupp och där är det en låg trygghet i den gruppen. Kulturen är olika i de här grupperna. Så svaret på den frågan är nej. Psykologisk trygghet är detsamma som tillit. Ni får titta er runt omkring och utsätta era kollegor. Många ja. Edmundsson svarar nej. Gör en skillnad här på tillit. Tillit är på längre sikt och mellan individer. Jag kan ha tillit till Marie. Det är någonting som vi byggt upp över tid och det gäller på längre tid. Men det är mellan oss två. Psykologisk trygghet är kultur i en grupp. Det är just nu så är det psykologisk trygghet. Nästa vecka så kan det vara något annat som händer som gör att det inte är det. Det är något vi måste jobba med hela tiden. Det är inte samma sak som tillit. I en grupp så kan jag kan ha tillit till personen i gruppen. Men gruppen som sådan så har jag inte tillit till det klimatet. Och det hon säger också är att har vi en grupp där det råder psykologisk trygghet, där kulturen är, så har alla samma uppfattning om att det är så. Medan vi har tillit mellan några parter så kan jag som person uppleva att nej, här är inte så trygg plats. Medan det är flera andra som upplever att här finns det människor jag kan vara öppen för. Så det är inte samma sak, utan det är en kultur just nu, tillit är en relation över tid mellan personer. Psykologisk trygghet är detsamma som trevlighetskultur. Att vi ska vara snälla mot varandra. Alla säger nej. Okej, nu har jag fattat. Nej, det är inte samma sak. I en trevlighetskultur så kommer inte konflikter upp på ytan. Vi kommer inte prata om problem. Vi kommer inte synliggöra våra tankar och så. Utan här gäller det att hålla sig så att vi inte förstör den trevliga känslan. I psykologisk trygghet, då vågar vi lyfta våra problem. Vi vågar säga saker på ett respektfullt sätt. Så försöker vi berätta för varandra hur vi kan, vad jag ser för någonting, spegla varandra. En annan skillnad här är också att, jag tror att det var här jag skulle säga det, att på en arbetsplats där det finns psykologisk trygghet så är det också viktigt att man har tydliga gränser för vad som är okej och inte okej. Att man säger att det är de här reglerna som gäller, bryter du mot dem medvetet så måste det ske någonting, konsekvenser av detta. Att jag bryter mot något medvetet är inget misstag, så det är någonting som man måste vara väldigt tydlig med för att få till den här tryggheten. Jag tror det här är min sista. Vi ser om ni har svar på den. Psykologisk trygghet innebär mindre krav och förväntningar. Jag har ju... Oh, Mats! Jättebra, modigt. Nej, det gör det inte. Jag har svart nej på allihopa. Och här pratar man om... Egentligen så säger Edmundsson här att höga krav... De pratar om höga krav, inte förväntningar. Men jag har översatt. Höga krav och förväntningar är en viktig faktor för en organisation. Att vara välfungerande och som kan prestera. Och psykologisk trygghet är en annan sån faktor. De nämner 4-5 stycken sådana faktorer. Så det är inte så att de här står emot varandra. Vi behöver båda två. Höga krav, det är bränslet för en organisation. Det är där drivkrafterna finns. Det är där det ska hända någonting framåtriktat. Tryggheten, att få till den, ska man mer se som att vi släpper på bromsen. Det är någonting som hindrar oss från att göra så bra ifrån oss som vi kan. Så psykologisk trygghet är någonting som hindrar oss som vi måste lyfta upp lite grann så att vi vågar få ut den potential vi har. Nu tänkte jag bara avsluta med att säga några saker om hur vi kan bidra i våra grupper för att få till psykologisk trygghet. Och Edmundsson är väldigt noga med att säga att ansvaret för psykologisk trygghet ligger hos ledaren i gruppen. Men självklart så måste alla i gruppen bidra till detta. Och jag tyckte det här citatet var bra. Det speglar lite grann det du säger, Johan. Om du tar av dig masken kommer det att hjälpa andra att göra det. Och det hon trycker på här är att sånt smittar. Ett beteende smittar, en känsla smittar. Just det, jag ska trycka här också. Och det är en sån sak som nämns. Dels är det att om du har någon i din grupp där folk inte känner tillit
så kan du som ledare visa tydlig tillit till den här personen, så kommer det smitta och sprida sig i gruppen. Vi kan påverka gruppen i hur vi agerar. Jag valde att kalla detta för snälltolka varandra. Hon pratar om välvillighetens princip. Och det är en grundtanke som man ska ha med sig in, att när jag hör någonting från någon annan, då ska jag utgå ifrån att de vill mig väl. Jag ska tolka saker som, när jag får höra någonting om dig Indira, så säger du någonting och sen, ja, det var inte så roligt att höra, men det var en god känsla, du ville detta, du sa det till mig, kanske inte på det smidigaste sättet, men du hade en god tanke och jag måste försöka tolka det som att det var den goda tanken jag hörde. Alltså jag måste ta till mig det goda. Jag ska snälltolka dig, inte tänka, ja, det sa hon för att hon tycker att jag är jobbig eller så, utan hon sa det för att hon vill mig väl. Så att vi ger feedback till varandra, inte för att sätta dit varandra, utan för att det är viktigt för mig att det går bra för dig. Att det är den inställningen som finns. Små gester gör skillnad. Det här handlar ju om sådana saker som leende. Att säga något positivt, bekräfta någon. Le. Men också suckar. Att man suckar, gäspar, pillar med mobilen när någon pratar. De här små sakerna gör skillnad. Så aktivt, medvetet jobba med att vara positiva och vara fokuserad framåt. Och det sista, lärandefokuset, är också en sån viktig sak för psykologisk trygghet. Det handlar om att inte ha ett fokus på det som varit. När vi pratar om misstag, saker som har blivit på ett visst sätt, så ska vi inte prata om vad det som har hänt och vems fel det var. Inget syndabockstänk. Vi ska tänka framåt. Hur kan vi göra detta nästa gång på ett bättre sätt? Vad kan vi lära oss av det som hände? Inte vilka personer som är inblandade, utan vilka beteenden vi vill se framöver. Så att ha ett lärandefokus är också en sån här ingång som är viktig. Och sen tyckte jag de här var fina. Det är lite ord som kan, meningar som man kan ha för att öppna upp lite grann. Jag vet inte. Det är bra att säga ibland. Om inte man vet vem Staffan Tapper är, säg det då. Öppna upp den känslan. Jag behöver hjälp. Jag gjorde ett misstag, förlåt mig. Hur kan jag hjälpa dig? Här vänder vi fokus till de andra. Hur kan jag hjälpa dig? Vilka utmaningar är för dig? Vad oroar dig just nu? Vad behöver du av oss nu? Ett omtänksamt klimat. Och jag tycker den här som vi fick från våra områdeschefer, för det är viktigt för mig att det går bra för dig. Det sammanfattar väldigt mycket av det här. Att när vi är i våra grupper och öppnar upp oss och vågar berätta om saker som vi kämpar med, tycker jobbiga, så är det att vi är omtänksamma varandra i de här grupperna. Att vi tänker att vi ska hjälpa varandra. Det är det som är syftet. Det som ska hända nu. Jag har ingen aning vad klockan är. Ja, 10. Ja. Fram till klockan 11 så har ni tid att jobba med spelregler. Och vi vill att det ska vara gott om tid, för ni ska ha chansen att prata om hur behöver vi vara i vår grupp. Så att vi kan prata på ett sätt som gynnar oss. Ni ska formulera regler som gör att ni vågar ta sociala risker. Våga provtänka högt. Ställa frågor, ge era perspektiv och utmana varandra. Så vad behöver ni för att ni ska själva känna så i en grupp? Vad vill jag att min grupp ska förhålla sig till så att jag kan känna mig trygg i min grupp? Och det här ska ni resonera kring era grupper. Ni har fått ark på era bord där ni kan skriva upp de här spelreglerna för varandra. Eller så att de blir synliga för er. Och det ni kan tänka på, det är ju både för den här samtalen vi har idag. Men när vi ses den 29 maj så kanske ni vill ha lite regler för vad ni pratar om när ni lämnar här. Jag kanske inte ska sitta och berätta om vad Johan tyckte och tänkte. Utan jag kanske ska berätta om vad jag själv tänkte och tyckte om det jag fick höra om mig själv. Alltså så att ni tänker lite grann på att den här gruppen, den kan vara en jättebra träningsarena för er. Men det är ju en förutsättning att ni känner trygga. Att ni känner att ni kan lita och att det finns en omsorg och omtanke. Så det är väldigt viktigt med de här reglerna. Så att ni får ner dem på papper och så att det känns bra. Och de kommer vi utvärdera också i slutet av dagen och se, funkar de? Använder vi dem på det sättet? Behöver vi ändra någonting i våra regler? Och vi säger inte att vi tror att vi kommer lösa det här så. I eftermiddag så kommer alla bara berätta om allting som var jättesvårt. Utan ni har ju era uppgifter som ni har förberett. Men vi hoppas att ni vågar ta ett steg till. Våga träna lite grann på. Var lite grann mer öppen för att berätta om sånt som ni tänker och känner. Lite mer att berätta om det röda som ni sitter och egentligen känner i problem. Istället för att bara berätta om det som ni brukar berätta om kanske, eller vad det är för någonting. Och det är det här ni ska fundera över nu i era grupper. Jag ska inte ställa frågan, är det någon som har någon fråga? För det är svårt att tala om så här, men jag och Daniel, vi går runt och hjälper er om det är så att ni har någonting ni undrar över. Maria, du hade en fråga. Mm? Det som är viktigt på arket är att det blir synligt för hela gruppen.
Teams vill vi ha det av era områdeschefer, eller samtalsledarna. Och det är för att vi ska kunna använda de här över tid. Så de här ska finnas kvar även när vi lämnar idag. Så att samtalsledaren ska dokumentera detta i Teams. Det får ni göra. Ni får vara kreativa och pröva nya saker om ni vill.